När du arbetar med din lift så är du även ansvarig mot din omgivning. Det är därför viktigt att du använder dig av avspärrningsutrustning. Använd dig av kravallstaket, avspärrningsband, betongsuggor eller en arbetskamrat som agerar vakt. Här i filmen kommer du att se scener från verkliga livet. Prata gärna med dina arbetskamrater om detta efter utbildningen. Ta alltid någon minut och fundera ut vilka risker det medför med den här arbetsuppgiften. Du kan rädda liv genom att bara fundera en extra gång.